Så, nu är lite. Antingen är det grannen eller så är det mannen. Men så är det när man har familj och... Jag sa till min man att jag ska filma snabbt, kanske en halvtimme. Han bara, ja, det, jag kommer bara skruva lite, sa han. Sa faktiskt att han bara skulle skruva lite och jag tänkte, ja men det låter ju inte så mycket. Men om den här filmen inte går att använda så får jag väl göra ljud och jag får inte till tappningen, jag tappar ord. Datorn krånglar. Det kanske inte är meningen att jag ska unna mig den här. Känns det som. Men nu kör vi, nu kör vi. Och här har jag mina kaffeisbitar. Som jag har. Så jag tror inte jag behöver ha så himla mycket kaffe.
Det blir mer om man tar en sked så här mot kanten.
Måste sluta den här filmen och gå och fika för det är dags att fika. Jag hoppas att den här videon ändå funkar och att du kan få lite avslappning och inspiration att börja testa göra